Hej allesammans, nu är det dags igen och idag ska vi faktiskt öppna lite mindre kalender. Det här är från Benefit Cosmetics och det här är deras 12 days of Advent Beauty Calendar. Så det här är lite mindre då, där man kan ha varannan dag eller vänta då tills halva månaden har gått eller så. Så den är lite mindre, jag har aldrig haft Benefits innan, jag vet inte riktigt hur man ska öppna den här. Ah, okej. Okay. Vänta, jag tror att det är så här. Okej, det sitter en klisterlapp här, så är det. Men medan jag pratar så ska jag öppna den här och fippla upp den här. Så det är alltså en lite mindre kalender. Jag har köpt den här på Sephora. Och jag har ingen reklamlänk till Sephora. Med andra ord, jag har ingen länk där man, vad ska man säga, där man tjänar pengar på att ni handlar. Utan länkarna på Sephora är endast klicklänkar, eller vad man ska säga. Wow, kolla vad fin! Åh, klicklänken, så jag får några ören för varje gång ni klickar på länken. Så jag kommer länka den här nere om ni vill veta mer om den liksom. Men känn ingen press att klicka på länken, men ni får såklart. Så himla fint, det här är alltså från märket Benefit då. Så här ser den alltså ut, det är bara produkter från Benefit här inne. Jag har testat en del från Benefit, men inte supermycket. Jag räknar inte med att det här ska bli en dunderkalender, men den var inte jättebillig. Så låt oss hoppas att den ändå är bra. Den blir kortare idag, den här lilla videon. Jag hoppas det är okej för er. Vi kör helt enkelt, och det är lucka nummer ett här borta som vi börjar med att öppna. Och i lucka nummer ett så är det en av Benefits absolut bästsäljare. Om inte deras, jag måste ha någonting att... Jag har gjort mig, jag har slösat bort min favorit pincett som jag brukar använda. Det här är i alla fall en av deras bästsäljare och det är Huda Beauty. Har det aldrig kommit nu? Hej älskling. Det här är i alla fall deras Huda Beauty. Nej. Snälla Margareta, skärp till det nu. Det var bara för att jag öppnade Sephoras kalender nyss. Det här är Benefit Cosmetics bästsäljare Huda. Jag förväntade mig verkligen att den här skulle vara här. Jag älskar förpackningen. Jag önskar att originalet var så här litet. Jag har den här i både paletter och i originalet. Superkul. Absolut en av Benefits absolut bästa produkter. Vi går vidare till lucka nummer två. Där är det en mascara kanske. Det är i alla fall The Real. Och de har både en primer tror jag. Och nu ska vi se här. Det är inte så lätt att få upp ur den här. Det här är alltså They Are Real, eller They're Real Beyond Mascara. Så det är en svart mascara. Jag kommer tyvärr inte bryta och visa er alla produkterna. För att jag kommer inte behålla allting. Det förstår ni när jag öppnar så mycket adventskalendrar. Men den här är superpopulär. Jag tror inte det här är deras bästsäljare längre. Jag tror att deras bästsäljare är den här sista. Som de har släppt, som heter... ja men den svarta med lite rosa typ, ja, whatever. Den här är i alla fall jättepopulär, så det är en mascara där. Vi fortsätter med lucka nummer tre. Oj! En Precisely My Brow Pencil har vi fått i den här. Den här har jag i min egen färg. Jag antar att de har tagit typ nummer tre eller något som är jävla vad svårare man får bort. Som är så ganska universell. Det här är i alla fall Ultra Fine Brow Defining Pencil i färg nummer tre, ja. Och den här är en sån här superliten mikropenna. Det här är en ganska stor produkt, det är inte full size. 0,04 gram. Jag undrar hur mycket det är, vänta. Jag ska sträcka mig efter min egen. Det här är, så här ser originalet ut. Det här är Precisely My Brow Pencil originalet. Så det här är en liten då, och jag har den i färgen 4. Så att jag tror att så här, det här är den andra varianten de har. Jag sätter väl tillbaka dem här, så vet jag väl inte vad jag har dem. Så det är egentligen en lite mindre produkt och sen så är det ingen spoolie på. Jättekul, det här är också verkligen en av deras absolut bästa produkter tycker jag. Deras brynprodukter är magiska. Så jättekul att få. Jag är övertygad som sagt om att nummer 3 går bra. I lucka nummer 4 så är det deras Dandelion Blush. Ska vi se här. Jävlar vad de sitter hårt i den där förpackningen. Jag kommer bryta sönder den här pincetten, men det är lugnt, den suger. Det här är deras Dandelion Blush och det är en Baby Pink Brightening Face Powder om man ska vara exakt. Men det här är en av deras också bästsäljare och det är Baby Pink Blush. Jättegullig, jag älskar de här förpackningarna mycket mer än originalen, för de här är mycket lättare att ta med sig och mycket smidigare. Jag har båda i full size, tycker jättemycket om dem. Min favoritrouge är dock California ifrån Benefit. Låt oss fortsätta. I lucka nummer 5 så är det, nej vad söt, oh my goodness.
I en annan kalender som jag öppnat, vi behöver inte prata om vilken ifall ni inte vill ha spoilers, så har jag också fått en sån här, det var något större. Det här är i alla fall 24 hour brow setter, och det här är 2 ml. Jag fick en som var lite större än den här, och sen har jag originalet också. Jag når den inte nu, men jag har originalet också. Svinbra brungelé, den här blir perfekt. Den här ska jag slänga i min lilla så här handväsksnecessär med lite så här nödsmink. Bryn är ju goals, älskar jag bryn. It's my favorite. Jag kan tänka mig att en hel del av såna här produkter kommer att hamna i den. Öppnar nästa, och där är det ytterligare en av deras bästsäljare. Eller vad jag gissar då, jag kan ingenting om deras siffror, men jag kan ju bara gissa. Det här är deras Roller Lash Mascara. Och superpopulär. Älskar såna här storlekar för att jag aldrig går igenom en mascara helt. Den här är i alla fall super curling och lifting, och they are real är... Okej, det stod inte på den vad den skulle göra, men superpoppis här. Det som jag gillar bäst med Roller Lashen, för jag har gått igenom ganska många sådana, det är att den är väldigt, väldigt separerande hela vägen. Lucka nummer 8. Undrar om vi kommer få någonting full size i den här. Ja, ah, det här är klart att man får i. Det här är ju en produkt som jag inte gillar så mycket då. Det här är deras Pore Professional. Det här är alltså en pore primer som man jämnar ut huden med. Smoothing primer. Och jag har ingen direkt problem med... men jag har inte direkt några problem med porer eller ojämnheter, så för mig är inte riktigt en grej. Extremt populär bland massorna dock. Om man googlar på Pore Professional så får man upp ganska många svar, kan vi vara överens om. Ja, det här däremot är jag jätteglad. Det här är deras Professional, men deras Hydrating Primer. Och den här har jag tänkt att köpa, men det tar emot att köpa en full size primer när jag har kanske 60 öppnade primers i skåpet. Och jag älskar att den här är en lite mindre då. Det här är bara 7,5 ml, men jättebra. Den är större än Professional. Nej, den var lika stora, okej. Superkul i alla fall med den Hydrating. Den måste vi definitivt testa. Den får vi testa i lite sån här testa nytt smink från adventskalender videor, hörni. Åh, ja. Oj, jag gjorde fel, det var 5, 6, 7, 8, men jag gjorde 5, 7, 8, 6. Sorry, för fan. 4 stycken luckor kvar, hörni. I lucka nummer 9, det var den här som jag tror är deras, just det, så heter den. Nu ska vi se här. Men gud, kolla, jag byter sönder hela jävla pinsetten, så jävla hårt sitter de. Men det är lugnt, den här pinsetten behöver slängas, så det gör ingenting. Jag måste bara hitta min bra pinsett igen. Den här vill ju fan inte komma ur, hörni. Kom igen, hur fan ska man få ut den då? Det här är det värsta med adventskalendrar. Det här kan driva mig till vansinne. Så, nu. Det här är deras nya bästsäljare, tror jag. Det här är deras Bad Gal Bang. Jag vet att den här är väldigt omtyckt. Jag vet att min vän Angelica Nyqvist, Angeska, och att hon älskar den här. Men hon heter inte, gud vad hemskt. Angie heter ju inte Nyqvist längre, för hon har gift sig. Men, ni vet vem jag menar. Hon älskar den här. Den har jag faktiskt inte testat. Alla andra mascaror ifrån Benefit har jag testat, men inte den. Lucka nummer 10. Åh! Baby Gimme Brow! Det här är ju en av de första grejerna. Om det är antagligen det första jag testade ifrån Benefit. Och det är en Gimme Brow. Och det är ju en fiber... Alltså en bryngelé med fiber i sig. Och den här är i färgen 3. Så det här är ju en väldigt så här standardfärg. Som passar på väldigt många människor. I love it, älskar den här storleken, jag har gått igenom så många såna här. Jag tror att jag har en stor sån här gång också, för jag köpte som sagt en hatt. Eller jag vet inte om jag pratade om det i den här videon eller i den andra videon där jag fick en bryngelé också ifrån Benefit. Men jag köpte en hatt ifrån Sephora med alla deras produkter, så fick man välja vilken färg då man hade. Med typ båda brynpennorna, pomaden, bryngelén, rubbet. Och den är så jävla bra, jag använder dem så löjligt mycket. Så det är jättekul. Lucka nummer 11. Där är också den då som jag pratade om tidigare. Helvete. Hade jag använt naglarna så hade de flugit av, trots att jag gjorde dem igår. Det här är deras Dare Real Tinted Primer. Så det här är tanken då att man ska använda under mascaran. Jag har testat primer vid något tillfälle, men jag vet inte riktigt vad jag tyckte, om jag ska vara ärlig. Sista luckan är lucka nummer 12. Och det är, åh, den här vet ni hur mycket jag älskar. Om ni tittar på mina årsfavoriter för 2019. Nu ska vi se. Helvete. Benefit! Lägg av! Lägg ägg. Så vet ni hur mycket jag älskar den här. För den här var, åh nej, nu öppnade jag den.
Så här är, åh nej det var ingen full size, jag trodde det skulle vara en full size. Det här är den bästa eyelinern på marknaden, skulle jag i alla fall säga, som jag har testat i alla fall, och det är många. 2019 blev det här min årsfavorit, och det är alltså Roller Liner Eyeliner ifrån Benefit. Sjukt bra eyeliner. Jag har den fortfarande kvar, den går fortfarande strong liksom. Absolut avgudar den här spetsen är, jag råkade ändå öppna den, spetsen är helt fantastisk. Absolut avgudar den här. Låt oss prata om den här kalendern då. Nu kommer inte jag ihåg, jag köpte den här idag ju in i butiken, och jag kommer inte ihåg exakt vad jag betalade för den. Men allt sån information finns ju på länken här nedanför. Älskar förpackningen, så himla söt. Och älskar den här cylinderformen liksom, så himla gullig. Det är inga fullstorlekar, men ett väldigt bra alternativ. Nu i bild så får ni se sammanfattning på alla produkterna. Jag hade önskat att en av produkterna var full size, för den var ändå inte jättebillig. Dock tycker jag att det är en bra blandning, givet med mycket mascara, för det är ändå några av de sakerna som Benefit är mest kända för. Jättekul med eyelinern. Brynprodukterna är sånt som jag tror att de flesta är. Jag hade önskat ett annat färg på rouget, för att den här Dandelion funkar typ bara om man är lite ljusare. Man kan vara lite mörkare än vad jag är, men den ser bara fjantig ut på en mörkare hudtyp. Och sen tycker jag att de kör så jävla ofta Hoola, varför kan de inte köpa en annan Hoola? Hoola Caramel eller Hoola Light eller någonting, förstår du? Istället för bara vanliga Hoola, tycker jag. Jättekul 12 dagars kalender tycker jag. Hoppas att ni också har tyckt om den. Så prenumerera jättegärna för att inte missa några adventskalendrar. Klicka gärna på länken om ni vill veta mer och stötta lite grann. Det blir som sagt några ören till mig varje gång ni klickar upp den. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Ha det så bra, hejdå!